går till broan, men det gjorde han inte. Jaha. Tapp ner den i lådan, ta med dig då. Kört vilse, ja. Jag klarar mig. Jag var i Uddeholm också då. Nej. Nej, det är det. Alltså den, ja. Och nu filmer det. Jag kan dokumentera här nu. Ja, ja. Ja, men det blir det. Okej då. Nu.